Nästa, det är EcoClime, eller EcoClime Group heter det väl egentligen, Trelleborg här, jag tror det heter det. Förra gången så satte jag en 4 på EcoClime Group och då sa jag att jag är neutral till svagt positivt. Vi har ett gyllene kors, vad är det för någonting? Jo, ett gyllene kors, det är när vi ser att aktien stiger samtidigt som 50 dagars glidande medelvärde bryter upp över 200 dagars. Och om bägge lutar uppåt när det här korset effektueras, så säger man att det är ett äkta gyllene kors. Och det är alltid positivt. Primärtrenden har därefter vänt upp. Vi ser att vi har haft en del återtest här. Vid primärtrenden har testats av flera tillfällen. Vi tittar ju på den här den 9 april. Det var här borta. Då fick vi sen ett återtest. Ny högre topp. Nytt återtest som har följts av en ny imponerande uppgång upp mot 10 kronors nivån. Jag satte en 4 förra gången som stigande trend och större sannolikhet för fortsatt uppgång. Jag sätter samma sak nu. Dock så är aktien lite grann överköpt för tillfället. Med andra ord, vi ser att dagsmomentum har varit väldigt högt upp och vi ser nu att vi har någon form av kontraktion eller pausformation här. Men förutsättningarna är väldigt goda för att den här aktien ska fortsätta uppåt, tycker jag.